Denna texten som jag ska läsa för er betyder väldigt mycket för mig. Det handlar om min bortgångna syster. För 4 år sedan gick hon bort. När hon var 4 år så fick hon diabetes. Och utöver det så fick hon andra sjukdomar. Hon blev 20 år. Och det jag vill säga till er är att om du själv som person har diabetes eller vet någon runt omkring er som har det, så vill jag berätta att ni ska ta hand om er själva och om de ni känner som har den här sjukdomen. Det är så mycket du lärt mig om livet. Även om du är borta så finns det här hela tiden. Du lärde mig att bli stark och klara av att vara svag. Du vakar över oss när vi inte mår bra. En ängel till låns du var. En underbar syster som jag fick ha. Det har varit svårt att malla något. Och det tar sin tid att förstå. Och samtidigt så försöker man acceptera att få sitt liv att gå på. Jag brukar fantisera ganska mycket. Och se dig titta ner. Från himlen. Men på riktigt så är det inte det man ser. Och även fast den tiden har gått så kan jag aldrig glömma. Även om jag tappar bort så finns min syster i mina drömmar. Alla minnen sitter kvar. Och de blir såklart aldrig glömda. Tack så mycket och ta hand om varandra.